I en klass går det 24 elever, varav hälften av eleverna är pojkar. En fjärdedel av pojkarna är från Skåne. Hur många pojkar är från Skåne? Vi kommer att arbeta i Run Matrix-programmet. Och som man ser här i displayen så ser man att Run Matrix-programmet, eller ikonen, är redan markerad. Då är det bara att trycka X för att komma in i programmet. Så. Vi börjar med att ta reda på hur många pojkar det går i klassen. Då tar man helt enkelt 24 gånger en halv. Vi kan börja med att mata in 24 multiplicerat. Och med att skriva en halv, då kan man skriva det i bråkform. Då trycker jag på knappen för bråk här. Och sen lägger jag in talet. Och för att få svaret är det bara att trycka X. 12. Det går alltså 12 pojkar i klassen. Och vi vet nu att en fjärdedel av pojkarna är från Skåne. Och då är det bara att ta 12 multiplicerat med en fjärdedel. Trycker in 12 multiplicerat med, och så trycker jag på knappen för bråk, en fjärdedel. Trycker X för att få svaret. 3. Det går alltså 3 pojkar i klassen som är från Skåne.